Där är hon. Här är hon, Majsan. Här är jag. Där är Majsan. Okej. Vi ska shoppa lite nu då. Oj, jag sitter i ett träd. Då tänker jag så här. Vad är det du ska shoppa? Jag funderar på om jag ska köpa en finhäst. En finhäst. Men vi kan börja med finhästen. Ja. Jag har glömt vart de bor. Bor de i Figgrove? Ja, Figge. Okay. Figgebigge, då drar vi till Figson. Hopp in i transporten. Wah! Oj, nej, oj, aj, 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 aj. Jag trodde jag skulle vara smidig, men icke. Såg stabilt, tycker jag. De borde ändra färgen på transporten i den här lilla bilden till en rosa. Ja, den är liksom grå. Ja, den som vi åker är ju faktiskt rosa. Ja. Och så är det någon skum Jorvik Ranger som kör där bilen. Jag känner mig inte riktigt säker. Hej, Flister. Hur? Men det är ju inte Missy Sands i alla fall. Det är sant. Gud, vänta. Herregud, när jag red förbi, det såg ut som att Cordelia här. Att det såg ut som att hon satt på huk på bordet. Gud vad creepy. Ja, det såg ut som att hon satt på bordet. As creepy. Ja. Okej. Okay. Vilka har du? Jag har så mycket som den här, ljusa. Den ljusa? Jag har den här såklart, den köpte jag först. Skimmen, ja. Och sen har jag den här lerpajen här. Lerplutten, men det var han som jag kallade fula saker på min förra video. Jag ber om ursäkt, herr Bajs. Den är söt. De är jättesöta allihopa. Jag har ju då den här lilla, han heter ju Baby. Han heter ju bara Baby. Yeah. Baby. Men jag vill också ha en till. Jag älskar. Den där jag köpt, jag funderar på. Eller Rajimen. Eller Rörfuxen. Den är fin. Den är också jättefin. Den är jättegullig, men jag har beslutsångest. För den här har jag ju på Princess. Ja. Så att jag känner att jag vill inte ha en till sån. Så, för jag, så. Men så tänker jag också. Jag vill inte ha samma färg hela vägen. Men den här svarta då? Jag vet inte. Jag har ju en klubbhonin. Jag har väldigt mycket svarta hästar. Ja, du har det. Det har ju inte jag. Jag köpte ju en svart arab sist. Ja, den var ju... jag har väldigt svarta hästar. Alltså. Jag bara det. Så den här är också söt, men han är så lik den jag har nu, tycker jag. Det finns ingen sån här i Fort Pinta, va? Nej. Bara en i appen. Precis. Nej, men den här är ju jättesöt. Så det var någon av dem jag funderat på. Köp honom! Ja. Du ser ju att han vill bo hos dig. Han säger det, Majsan. Titta här då. Majsan, flytta hem till mig. Och den här också. Den här vill jag nog ha. Hon skriker. Hon säger, Majsan. Den här ska jag ha. Den ska du ha. Köpest. Jättegullig. Nej, men hallå! Va? Nej, det var inget. Jag tittade precis på den här som att jag inte hade den redan, men det var ju exakt den jag köpte. Nej, jag köper den till. Vilken köpben är du den här? Den med fyra vita strumpor. Men det finns ju en till! Ja, det är den jag har. Nej, men... Jag trodde den var en curly. Fingren var på magen. Jag vet, jag tyckte det att den såg inte lika ut som din. Nej, men eller hur? Men min är ju för sig knoppad också. Men titta på han. Men titta benen. Ja, men jag säger ju det. Titta, vänta, jag ska ta av linderna här. Titta liksom. Det ser nästan ut som en halfling lite. Ja, men alltså den är så söt. Och så lägger vi oss ner för vi blir så trötta. Nej, men hallå. Varför reagerar du inte? Han är inte trött. Han vill inte göra som du säger. Nej, han är väldigt defiant idag faktiskt. Hallå, baby, ligg. Lägg ner. Okej, baby vill inte ligga ner. Han är för pigg. Ja, jag tänker inte köpa en likadan som det känns lite konstigt. Jag ska ha den här. Du ska ha rödis. Ja. Jag ska ha den röda. Men vad ska du heta då? Baby. Nej. Ja, okej. Jag funderar på att köpa... Jag har en svart quarter och en svart arab. Det är typ de svarta jag har. Då borde du ha en svart hanoveranare. En hanoveranare? Ja. Nej. Eller en svart... Finns det någon svart islandsassiera?
Ja, det gör det. Men jag vill inte köpa insatser förrän de har uppdaterats. Nej, jag känner att det bubblar i vatten där. Jag vill så gärna ha en uppdaterad islandshäst. Ja, men det är sant. Ginger ska ni heta. Ginger, of course. Självfallet, självfallet. Det var ju väldigt röd. Ja. Nu har jag köpt den. Vad ska du köpa då? Jag vet inte. Gratulerar till ditt köp. Den här är ju söt, den här väldigt ljusa. Ja, den har jag. Den är skitsöt. Den är söt i sötis. Men kan vi åka och kolla i Dundal en snabbis? Mm, du har bara nordsvenska och Clydesdale. Finns det inte kvar några jovikiska varmblodare? Nej, den har flyttat till Steve. Nej. Men du menar Sam? Nej, jag vet inte. Jag åker till Dundal. I don't know what I'm looking for. Jag kommer också. Ja, men det är bra. Var står han och varanarna då? Godset alla utom en som står vid Steves. Okej, okay. Interesting. Grodornas klubbhäst står i Steves, resten står i godset. Okej, ja du har ju helt rätt som vanligt. Här är ju Humle. Hej Humle. Jag köpte en sån här typ förra veckan. Inte Humle, hans brorsa. Ja, Fläckisbrorsan har jag. Ja, den här köpte jag. Nej men här hade vi ingenting att hämta. Men godset har du. Ja. And we take the goods. Russet hade du va? Ja, ett russ har jag. Det svarta? Nej. Jag har inte. Har inte du klubbponyn? Nej, jag har inte klubbponyn. Jag var fattig, men jag har inte köpt häst på ett halvår, okej? Okay? Är det sant? I have been very, very poor. Okej. Det här är inte han och branare. Det här är på baksidan. Vad är det här då? Det är andalusier. Andalusier? Jag tror inte jag har någon andalusier. Det står ju en hand... Här är den svarta handbrallan. Den har ju... Ja, den är söt. Vi har en gen 2. Ja. Ja, det är han. Den här ser ut som en häst på jobbet. Lusitanon? Ja. Mm. Han är en PR, så det kanske inte är så konstigt. Nej. Den har du på baksidan också. En trakianer och tre hanoveraner. Nej, det blir ingen hanoveraner för mig. Nej. Hej, Gunilla. Hon bara tittar på oss. Gunilla. Nej, hanoveranerna. Jag tycker faktiskt inte de är snygga. Deras snabbaste galopp. Tycker ja, jag är... En luftsprång, jag ja, ja, den är svarta lite... Svarta Gunilla då? Nästig. Svarta Gunilla. Svartfaktor. Alltså, den är så ful! Vilken är den där, ja? Ja, men den här, det ser ut som att han har... Look like it's sick. Ja, men han ser ut som att han har varit i helvetet och tillbaka och har tagit med sig alla synder under huden, liksom. Ja, eller så har han fått skabb. Det är också, jag tycker synd om han. Skabb i helvetet. Jag, I feel bad också. For you, sir. Han ser ledsen ut på ögonen. Ja, han är deppig. Det är usch vad hemskt. Nej, men här var det ju inget napp. Sydhoven då? Ja, Chinko Tekorus har vi ju där. Vi åker och kikar. Vad var det där? Det lät som en liten tuta. Nip. Det är min telefon. Jag skulle gissa på att det är våran klubbchat. Just det, jag måste också skriva i våran klubbchat. Det har jag glömt. Jag tror att det var. Ska se här. Är det den här lilla? Det här är väl våran lilla klubbis, va? Ja, jag står kvar i transporten, men det tror jag också. Jaha, ja, det finns nog bara en, så att jag tror att det är den, ja. Ja. Alltså, sen jag började prata med dig har det hänt 19 saker. Nej, 9 på i våran klubbchat. Oh my god. Och så hade jag lagt den på snusdosan på skrivbordet. Ja, oh, nice. Så därför lät den. Ja, jag måste väl köpa en sån här då? Det måste du. Ja, jag har en så mycket val. Baby. Så man får inte ta baby dark. Jag vill ha... Black Beauty på ens, men det fick jag inte heller. Baby Dragon eller Baby Darling? Baby Dragon. Baby Dragon. Det är ju klubbpony. Ja. Fast man kan inte välja Dragon. Kan du? Jo, kunde man. Eller Baby Drake. Han får heta Baby Drake. Var det där du sa, Baby Dragon? Jo.
jo, men det fanns alltså Drake. Ja. Så nu får han heta babydraken. Han är bebisdraken. Cool. Ja, men vad bra, då har vi införskaffat en sån. Det var ju på tiden, kan vi ju lätt säga. Men vi måste tillbaka till Fairgrove här, för jag kan inte släppa The Little Beautiful Baby in black. Oj, jag fastnade. Jag får inte hoppa. Nej, jag såg dig i staketet. Jag flyr. Varför får man inte hoppa där inne? Väldigt bra fråga. Oh, förstår inte. Okej. Okay. Vart fan är över då där? Nej. Du måste bjuda in mig. Ja. Nej, jag måste hitta dig först. Har du tagit in dina hästar nu? Ja, bara de som är svart. Okej. Okay. Ah, stopp. Nu måste jag ju sitta av här. Ja, jag tror inte alla är med. Nej. Vi börjar ju här nere då. Ja, dig har jag ju. Såklart. Och det här är ju Baby Flame, va? Nej. Det är en ännu mörkare. Ja, det är gamla fullblodet, va? Ja, precis. Och lilla ponnyn. Oj, det lilla blodet. Och så har vi gamla frisen. Är det här nya jurvikiska sporthästen? Nej, det är en gamla. Eller, ja, det är ja, men precis. Och där är du och där är du. Pelle. Gamla frisen. Excuse me, Dark Fate, can you look at me? Jag har ju missat en häst. Vem är det här då? Det där är svarta Gunilla. Nej! Jo. Va? Det är svarta Gunilla. Jag tänkte säga, vart har jag gjort av bängar? Men den är också här. Ah. Det är en svart trakena. Jaså då. Kolla, bängan är söt. Vad är bängan för något? Full blod. Bängan var ju ganska söt. Bängan, jättegullig. Ja, ah, vad fin, va? Jag gillar pengarna. Den här har jag. Den har den? Ja, ah, den har jag. Och det här är Knappstruppe, va? Ja, den här är Karo som sjöfest. Knappe. Ja, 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 men very, very pretty. Tack så mycket för att du har dukat upp. Ja, dukat upp för mig. Sen har du, förutom bängan och klubbhästen, klart. Kolla. Mm. Aj, hur gullig. Är det Andalusien? Nej, Lusitano. Lusitano? Jag äger ingen Lusitano, hör du. Då borde du ha den där, för den här är så söt. Det borde jag faktiskt ha. Vart finns den? Stivs. Men jag bor i Stivs, så jag har väl kommit ut där nu när jag traskar ut. Jag har faktiskt ingen Lusitano, vad jag vet. Men de är jättesöt. Jag kanske har det nu bara för att jag säger så här, men jag tror inte det, alltså. Spring in och kolla då, för säkerhets skull, alltså. Nej. Är du inte två likadana? Nej, det vet, nej det, det vet jag att jag inte har. Oj, ah. Nej, förutom, nej, men alltså, då var det superfin. En jättesöp, men då var ju nästan den här finare. Jag vet inte vilken döv jag är inte. Det är den, det är en som Spirit. Är Borken? Ja. Ja, den är också fin. Den vill jag ha. Köper du Borkus? Jag köper Borkus. Baby Birk. Baby Bark. Vart är du? Där är du. Ja. Baby Bank. De är jättefina. Baby Berg. Har du någon av nya fullbloden? Du har skimmer, jo, va? Ja, precis. Baby... Baby Shark. Ja, men vad heter du? Baby... Det är ju frågan, det här är ju alltid en fin... För den ser så elegant ut på något vis. Men den är ändå liksom. Mm, precis. Jag håller på att hinka i mig bubbelvatten samtidigt här. Typ tredje flaskan idag. Ja, men gud så gott. Baby... Alltså, jag måste låtsas köpa en häst, bara vi vill kolla på namn, okej? Okay? Ja, men det är bra, det är helt okej. Typ den här. Vill du komma hem med den sen? Kanske. Baby Velvet. Nej, det måste vara ett. En stavelse. Baby. Baby då. Wife. Gud. Baby Beauty.
baby bug. Jag kan ha en baby med två y. Baby. Baby yo. Baby. Baby yoga. Baby Yoda. En baby desert. Baby apocalypse. Baby guardian. Den nice. Baby heaven. Baby heaven. Det var jättefint. Baby, jag har faktiskt ingen baby bell på det här kontot. Det här är ju baby bell. Ja. Du är fin som en ost, min kära. Älskade osthäst. Den är jättegullig. Är den fin i knoppar? Ja, alla de som är fin i knoppar. Jag knoppar ju alla mina barn, höll jag på att säga. Alla mina hästar. Har du den barn? Alla mina barn också. Anna, måste jag hämta honom? Måste du bara ha det svarta fullblodet sen och så är det fulländad, vet du? Men jag vill inte ha fullblodet. Jag tycker inte de är fina. Ursäkta, säger Bengen. Ja, jag är hemskt ledsen, men it is my truth. Jag bjuder in det här. Ja, är det. Var är vi Baby Bell? Där är Baby Bell. Då ska vi se. Då ska jag snå med mig sadeln, tränsen, och kapraket och skorna. Okej, nej, oj, hallå. Så. Har du fått upp den där i level 8 redan? Ja. Åh, oh, herregud. Visst är jag duktig? Ja. Ska vi se. Åh, här är jag. Åh, min lilla bebebelle. Jättefin. Han ser ut som en fin spirit. Den är jättemysig. Ja, nej, jag har ingen lust att ha någon. Jag ska kolla bara för att vara säker. Den känner jag... du två exakt likadana. Nej. Nej, jag har ingen lust att ha någon. Jag har ingen andalusier heller här. Det där är min favorit nästan förutom den svarta. Eller jag gillar båda. Den är så fin. Jag tänker ju bara på cirkustävlingen när jag ser dem här. Mm. Då ska vi Dark se. Dark Lord. Dark Lord? Ja. Nej, men det är fan mina hästar som står här. Jaha, ja, men det är nog kvar efter dina, ja. Jag hade också en Dark Ninja, en Dark Slash. No, I do not. Jag har döpt de flesta till Dark. Åh, nu när jag har pengar då ska jag döpa om mina... Alla som inte heter Baby ska jag döpa om. Det är smart. Alla måste heta Baby. Det är ju mitt signum här. Alltså ljuset här inne är så dåligt. Ja, kvällsljuset är inte bra. Nej, det är helt fruktansvärt alltså. Men du kanske också passar i gult. Ja, du får passa i gult just nu i alla fall. Nej, just det. Jag kan inte ha det där tränset. Är det här höststartutrustning? Ja. Nej, det där kan jag ju inte ha där. Ja, då blir det där. Åh, fin! Är du gulle? Åh, det där gulle. Men nu måste vi knoppa. Måste vi knoppa nu? Ja. Måste vi knoppa. Älskar att knoppa allt. Knopparn. Ja. Det ska bli mitt nya smeknamn, Knopparn. Ja. Okej. Åh, men det var du blev skallig, Birita. Åh, men titta, ska du hitta. Var du skallig? Ja, han ser lite skallig ut, men det är okej. Nej, men vad säger jag? Jag tycker han är fin ändå, min lilla plutte. Åh, han kan. Åh, han är så snygg. Åh, du kan, Pelle. Åh. Nej, Belle, förlåt, inte Pelle. Jag vet inte vart är du, men du är väl i knoppstationen, tänkte jag. Här är du. Titta på lilla Belle. Men han är så fin. Han är så snygg, han kan så mycket saker. Han är skitsöt. Men hallå, nu måste vi ju köpa en andalusier också. Ja, jag har ju gått sitt då. Ja. Är det bara där de finns? Här tänkte jag se, här står det svarta. Ah! Vadå som denna Totte sitter på här? Hej, Vilma. Den svarta lustanen. Båda de där, alltså titta, de är så fina. De är väldigt lika varandra. Ja, de är skitfina. Ska vi kolla på andalusier också då? Ja, andalusier måste vi ha nu. Oj, oj, oj. Andalusier. Aj, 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 aj. Baby Bell är inte redo för det här än. Vilken klubb är det här? Hej, Heroic, Starberries, Starberries, Strawberries menar jag. Var hittade du dem? De står på torget här. Vilket torg?
Stilvklistiv. Skulle vi inte till godset? Ja, men jag springer. Ja. Jag tänkte, vadå? Fan, vad du är för dålig. Ja, men jag springer. Ja, jag springer. Åt fel håll, inser jag nu. Vänta, jag kommer. Ja, nu. Ja, jag har inte lärt mig hitta i Eskeby här än, va? Så nu, vi gled ner. Ja, vi matchar med havren. Doyle? Hä? Ja, men en shoppare, inte så. En säljare i godset heter Doyle, tydligen. Jaha, ja. Ja, men det har jag tänkt också. Är det hans kyrka? Vem vet? Ja, eller hur? Vilken väg kommer du? Kommer du nej. Jo. Eller? Jo, det gör jag. Ja, jag står här. Jag kommer komma på ett ställe du inte tror. Och jag kom där! Jag såg inte det först. Det var, alltså, nej, jag vet. Jag tog en liten sväng om, som vi säger. Okej, då ska vi se då. Hejsan, hoppsan, lillebror. Sida här. Va? Vad säger du? Jag försöker kliva av hästen. Ja, hur tycker du att det går? Du... Majsan? Jag vet inte. Majsan? Jag får inte kliva av. Din häst snurrar. Låt mig fortfarande snurra när jag kommer hem nu. Ja, men jag börjar småtitta, gör jag. Nej, jag snurrar klart. Nu kommer jag. Ja, men gud vad bra. Jag fattar inte varför det blir så där. Den där svarta, han ser ond ut. Ja, den ser arg ut. Ja, man vill inte ha. Evil eye. Samma med den röda. My god. Du då? My god, de ser så sneaky ut allihopa. Why are they all... Sneaky. Men varför är alla arga på mig? Är du också arg på mig? Åh, han vill inte ens titta på mig. Han bara, look away. Jag kan inte se att du är där inne på den sidan, ja. Ja, jag är här inne och här är. Varför ser de så arga ut för? Ja, men kolla de här... måndösa hästarna ser nu arga ut. Men jag ser trött ut. Nej, men titta på den här bubben. Åh, du gullig. Åh, vill du följa med mig hem? Har inte du den där, nej? Jo. I don't like it. Jag vet inte, jag kanske har den. Jag kommer inte ihåg. Den här tycker jag om. Men den ser så arg ut. Ja. Den är skitförbannad. Det vill jag inte ha hemma hos mig. Är du också arg? Och du är ju ond. My god. ond. Ja, men de är ju jättearga. Man vill ju inte ha en arg häst hemma liksom. Är du arg? Det syns inte att den är arg, för den är mörk i alla fall. Eller jo. Jo. Den är skitarg. Oj, hjälp. Nej, jag vill inte ha någon annan lus om de ska vara så här upprörda. Men alltså, de är ju så arga. Den här vill inte ens titta på mig när jag kommer. Så nu. Nej, han tittar bort. Nej, det blir inget. Nej, hörru du. Nej, det blir ingen annan lus. Jag är så oförskämd. Och förblod vill du inte ha? Nej. Det blir inget. Jag är upprörd. Oj. Vi kan avsluta med att kolla på promen i Fort Pinta om jag ska köpa en till ponny. Ja. Jag tror att jag har alla, men det skadar mig inte. Man kan ha fler. Man kan ju ha syskon. Ja, tvillingar. Mm. Det går faktiskt jättebra, har jag hört. Vad finns det för hästar som står här då? Åh nej, det är en sån här magisk... Ja, araber hade du redan. Ja, precis. Den här Ember Mane. Vänta, vad är det står så där? Hallå? Jag tappade dig. Ja, jag sprang åt fel håll. Vad står det för hästar här då? Connemara! Den är jättesöt. Ja, Birks finns det också lite hästar. Men här har vi en Andalusier som inte är så arg. Eller är han en lustan? Det är en lustan. Never mind. Ja, i Birks kanske det finns. Ska vi åka till Birks? Ja, vi åker i Birkan. Jag har en Connemara kvar att köpa, som har jag alla. Jag har en Connemara, tror jag. Om ens det. Men den som jag har någon Connemara.
Men du kanske måste ha en sån. Det kan vara så. Ja, om vi säger så här, jag vet att jag, om jag har en så har jag bara en. Men de är och, söta och nu har de fixat till dem igen, tror jag. Är de här uppe, ja? Ja. Ja, här hade vi ju ett urval också. Är det här Welsh ponysarna? Nej, Mustang. Nej, Mustangen. De borde också få en uppdatering. Undrar vilken Connemara inte har nu då? Den här, tror jag. Hej, lilla bebisar. Hallå. Här skulle kunna vara släkt till Baby Lord lite grann. Ja, det kan vara en avlägsen släkting. Och det här kan vara en avlägsen släkting till Baby Bell. Ja. Åh. Är du, det här är ju Baby Lords brorsa. Ja, den där är den enda jag inte har. Det ser ju jag. Men om han heter Baby Lord. Den här måste jag ha om jag ska ha någon, för annars har jag alla. Mm-hmm. Men då måste vi ha något kungligt namn här. Om han är Baby Lord, då måste ju du vara... Baby Queen. Nej, men det måste vara... Nej, det blir ingen queen. Det måste vara en pojke King. Här. Ja... Baby Duke. Oh, ja, där har du det. Ja. Hertig. Hertigen. Bebishertigen. Oh. Ja, det är helt rätt. Oh, underbart. Blev det en Baby Duke? Det blev en Baby Duke. Du satte den. Det var ju solklart. Ja! När köpte jag sist? Och lilla gullig. Den är lite min ponyfluff. Måste dansa av glädje. Woohoo! Jag måste vara lycklig, vänta. Oh yeah! Oj, men gå. Nej, men nu vill den inte dansa med mig än. Hallå? Dance for me! Yeah! Ja! Jag kan inte dansa, jag får... Du får stegra. Ingenting, men den kan... Va? Är det för att jag står för nära hästarna? Nej. Nej, jag får inte. Va? Får man inte stegra över hästarna? Jag fick. Mm. Hur går det för tant? Nu. Ja! Alltså, det är mellan slag och stegen här. Brukar man stegra? Nej. Men den här har en speciell dans nu. Va? What? Den kan ju gå på bakbenen. Oh my god, nej, det visste inte jag. Du vet det. The more you know. En fläck, det är bara just här jag får göra det. Jaha, men det var väl typ, vad gullig den var. Nej, men du Majsan, tackar så hemskt mycket för hjälpen med shoppingen här, va? Ja, men det är lugnt det. Ja. Har vi har vi shoppat loss igen. Ja. Ja, gud vad roligt. Jag har ju lite starkons kvar. Hur många kan jag ha kvar? Jag har kvar 11 000. Oj. Det är, snart spenderar jag hälften. Men jag tänker att jag ska lugna mig nu. Hålla mig lite till nya hästar som kommer. Jag har det öppet huvud som en snar framtid. Ja, så jag ska hålla i mina starcoins här. Det borde jag också, ja. Jag säger det till nästa sån här shoppingvideo. Ja. När jag ger upp. När jag ger upp igen. Ah, well. Men tack så jättemycket för att du tittade. Hoppas du är sugen på att köpa starcoins och köpa hästar. För det är jätteroligt. Tack så mycket för att du var med, Majsan. Ja, men tack för att du fick vara med. Självklart. Vi hörs och ses nästa gång, hörni. Puss och kram. Hejdå!